Hans och Greta hette två barn som bodde tillsammans med sin pappa och sin styvmamma i ett hus utanför Brookhaven. Familjen var väldigt fattiga och maten räckte inte alltid till allihopa. Åh Hans, styvmamma säger att maten inte kommer räcka till oss idag och jag är jättehungrig. Ja, jag vet Greta, men det finns inte så mycket vi kan göra. Jag tror att styvmamma och pappa måste ha maten så de kan orka hämta mer ved och grejer till oss. Ja, på vardagen när vi går i skolan är det okej, för då kan vi äta skolmaten. Men nu är det ju helg. Ska vi klara oss hela lördag och söndag utan mat? Ja, det blir inte lätt Greta, men vi får göra vårt bästa helt enkelt. Gud, det känns verkligen konstigt att sitta och äta när jag vet att Hans och Greta inte får någon mat, mina barn. Är det här verkligen rätt, Gretchen? Ja, självklart är det rätt. De där ungarna gör ingen nytta på helgen, de bara håller på och leker och... I och för sig får de jobba lite här på gården, men det är ingenting. Det viktiga är att du och jag får i oss mat. Jag har faktiskt tänkt på en grej. Jaha, vad är det du har tänkt på då, Gretchen? Jo, jag tror att vår familj skulle få det mycket bättre om inte barnen bodde här. De kan bo på något annat bättre ställe, så kan du och jag klara oss jättebra själva. Men vad menar du, Gretchen? Det är mina barn du pratar om. Ja, det vet jag väl att det är dina barn, din dummer. Men det spelar väl ingen roll. Har du inte råd att ge dem mat så har de väl ingen nytta av att bo här. De skulle få det mycket bättre någon annanstans. Och det skulle du och jag också, utan de där ungarna. Ja, alltså du har ju rätt i att det inte är så bra att vi inte har råd att ge dem mat. De kanske skulle kunna ha det bättre någon annanstans. Men jag älskar ju mina barn. Men vad tänker du då, Gretchen? Vad skulle man kunna göra? Jo, jag tänker att vi säger till dem att vi ska gå ut i skogen och leta ved. Och så går vi långt, långt, långt bort från huset. Till slut så hittar de inte hem och då lämnar vi dem där. Och då kommer socialen säkert hitta dem och hitta ett nytt jättefint hem åt dem. Men vad, Gretchen? Tänk om de går vilse i skogen då? Vad händer då? Oroa dig inte, vi har så bra i Brookhaven så någon kommer hitta dem, garanterat. Vad pratar de om där ute egentligen, Hans? Men gud, det här känns riktigt läskigt. Alltså Gretchen pratar om att de ska lämna bort oss. Hon försöker övertala pappa att de ska lura ut oss i skogen och lämna oss där. Men va? Jag vill inte bli lämnad i skogen alldeles ensam. Varför pratar de om det för? Gretchen säger till pappa att vi skulle få det bättre om vi inte bodde med pappa. Att han inte har råd att mata oss och såna grejer. Hon är jättetaskig. Men vad ska vi göra då, Hans? Vi kan ju inte säga något. Gretchen kan ju bli jättearg. Nej, precis. Vi kan inte säga någonting nu. Alltså de kommer säkert försöka lura ut oss i skogen. Men vi får ta med oss några saker vi kan lägga längs vägen så vi hittar hem igen. Sen tror jag att pappa kommer sakna oss så mycket att han kommer säkert lämna den där Gretchen när vi kommer tillbaka. Okej Hans, men jag är jätterädd. Jag vill inte bli lämnad i skogen. Tänk om någonting händer, något läskigt. Jag tycker om min skola också, jag vill fortsätta gå på den. Jag vill inte flytta från Brookhaven. Nej, försök att inte oroa dig så mycket Greta. Vi ska lösa det här på något sätt. Ja, vad säger du nu då Lars? Har du tänkt någonting på min idé? Ja, det är ju sant som du säger. Jag har faktiskt inte råd att ge barnen mat just nu. Men jag vill inte förlora min älskade Hans och min älskade Greta. Nej, nu får du sluta tänka på dig själv. Tänk på Hans och Greta. De behöver få ett bättre hem. Så vi lurar ut dem i skogen imorgon. Ja, du är ju klok Gretchen. Så du har säkert rätt. Ja, men vi gör som du säger då. Jättebra, Lars. Gå in och säg till barnen att det är dags att lägga sig nu då. Va? Redan? Men klockan är inte alls mycket, Gretchen. Men de har ju inte ätit någonting idag. De kommer bara gnälla på att de är hungriga. Dessutom så måste de vara pigga imorgon när vi ska iväg. Så att de klarar sig ute i skogen. Sen vill jag kolla på mitt favoritprogram på TV också. Och då vill jag inte ha massa barn springande här i huset. Jaha, okej Gretchen, men jag går väl och säger till barnen då. Jättebra. Och se till nu inte avslöja någonting om vår plan imorgon heller. De får inte veta någonting. Det är viktigt. Nej, okej. Men jag går in och pratar med barnen nu då. Se snart, Gretchen. Gud, barnen. Hej, fina Hans och Greta. Hur har ni det, hörni? Hej, pappa. Inte så jättebra. Jag är jättehungrig. Ja, jag är också jättehungrig, pappa. Men det är okej. Vi vet att du och Gretchen kämpar. Men visst pappa, skulle du aldrig lämna bort mig och Hans, även fast vi har det fattigt? Lämna bort dig och Hans, Greta? Vad menar du? Varför skulle jag lämna bort dig och Hans? Var har du fått den idén ifrån? Jag vet inte.
Jag blir så orolig ibland bara när vi inte har råd med mat till alla. Alltså jag tycker så mycket om dig pappa, jag vill bo med dig. Ja, det har verkligen varit svårt sedan mamma försvann. Men vi kämpar på tillsammans. Och det är väl bra att Gretchen är här också kan hjälpa oss. Vad pratar ni om där inne? Sluta snacka så mycket nu och så lägger ni er ungar. Ja, Gretchen tänkte att ni skulle gå lägga er nu tidigt för att det blir en lång dag imorgon. Vi ska göra roliga grejer. Okej, pappa. Vi gör det då. Sov gott, hörru. Ja, sov gott, pappa. Vi ses imorgon. Ja, vi ses imorgon, fina Hans och Greta. Sov gott nu. Jag hoppas ni drömmer fina drömmar. Hej då. Gud vad lång tid det tog för att lägga de där ungarna. Det ska bli så skönt imorgon när vi har lämnat bort dem. Vadå skönt att lämna bort dem? Det är hemskt att lämna bort dem. Jag gör det bara för att jag måste, för att vi inte har råd med mat och sånt. Vad pratar du om, Gretchen? Ja, förlåt. Jag sa väl lite fel. Och det är så hemskt att lämna bort barnen, men vi måste. För vi har inte råd med mat. Så, nu ska jag kolla på min tv-serie. Kan du gå och göra en macka till mig? Vadå göra en macka? Jag har inte haft råd att ge barnen någon mat. Hur ska du kunna äta en kvällsmacka då? Men gud vad du tjafsar. Vi ska ju lämna bort barnen imorgon, så det kommer vara mycket mat över till dig och mig. Nu behöver vi inte ge dem någon mat måndag till fredag efter det. Så det kommer räcka. Gå och gör en macka till mig nu. Jag behöver ha energi så att jag orkar imorgon. Vi ska ju gå långt ut i skogen med de där barnen. Ja, du har väl rätt som vanligt. Ska vi se, vad har vi här i kylen då? Nästan tomt. Det är en macka i alla fall. Här då, Gretchen. Tack så mycket. Försök inte störa så mycket nu när jag ska kolla på mitt favoritprogram. Nej, jag går nog ut på en kvällspromenad. Ja, gör det du. Akta dig från tvn bara. Ja, hoppas ditt program är bra nu. Hej då, Gretchen. Vi ses snart. Äntligen lite lugn och ro. Och jag lyckades lura den där Lars att hans barn ska få det bra. Men egentligen vill jag bara bli av med dem. Så att det blir mer mat till mig. Och så lugn och ro här hemma. Det var så bra att deras mamma försvann så att jag kunde komma in här. Hans, jag är så rädd inför imorgon. Hur ska det gå när de lurar ut oss i skogen egentligen? Ja, jag vet, Greta. Det känns jätteläskigt. Men jag har faktiskt en ganska bra plan. Ja, vad är det för plan då, Hans? Jo, jag tänker så här. I natt när Gretchen och pappa sover, då smyger du och jag ut i köket. Så tar vi lite bröd från skåpet. Och jag tar med det i fickan och så släpper jag lite bröd hela tiden när vi promenerar ut i skogen. Så kommer vi att spår så vi hittar tillbaka. Okej, Hans, vad bra. Men vad gör vi då när vi hittar tillbaka? Vad tror du pappa och Gretchen kommer säga när vi kommer tillbaka om de skulle lämna oss? Vet du, Greta, jag är nästan säker på att pappa kommer ångra sig jättemycket efter han har lämnat oss. Och när vi kommer tillbaka, då kommer han nog bli jätteglad att se oss. Och då ska vi berätta allt vi har hört om Gretchen. Och att de faktiskt lurade oss ut i skogen. Okej, Hans. Jag hoppas verkligen att det här går bra. Det kommer gå bra, Greta. Och något du aldrig någonsin får glömma, det är att vi har varandra. Ja, det har vi, Hans. Och jag tycker du är världens bästa storebror. Ja, och du är världens bästa lilla syster, Greta. Men försök att sova en stund nu. Jag väcker dig i natt när vi ska gå och hämta brödet. Okej, jag ska försöka, Hans. Sov gott. Sov gott, Greta.